Tjena, en tillbaka med en ny video. GM-modet är här. Med Anaheim dags kör vi. Imorgon tänker jag att vi släpper Timro, Om det är några som undrar. Men idag kör vi med Anaheim. Missade ni förra videon så körde vi fram till Trade Deadline Day. Vi går, det går väldigt bra för oss. Får man säga. Vi leder vår division. Vår division är dock väldigt dålig om man jämför med de andra. Men det är bara bra för oss, för vi leder vår division eh, ganska stort ändå. Liksom. Vi har 70 poäng, tvåan och bara 65. Så en slutspelsplats är nog ganska självklar. Skulle jag säga. Vilket känns ju skönt. Men vårt lag ser ut så här just nu och eh, vi funderar om vi ska göra några förändringar. Det är ju ganska mycket grönt här, så här har jag linat upp det. Ser ganska bra ut ändå. Eh, det ser ju ganska bra ut, men det var väl om vi skulle försöka uppgradera istället för Bertuzzi. Försöka eh, trada bort Kanske Trevor Moore eller Bertuzzi. Men jag skulle ha Bertuzzi nere i tredje. Trada bort Trevor Moore mot någon superstjärna typ. är superstjärna. Det är väl drömmen egentligen, men vi får väl se helt enkelt. Hur det går, men så ser det ut. Försvaret är jag väl ändå ganska nöjd med. Men riktigt om det finns inte så mycket mer man kan uppgradera om de skulle vara någon så här superback. Men då måste vi trada bort någon av våra backar också. Jag, vet inte, jag är ganska nöjd med backarna vi har just nu. Det är ganska bra ålder på honom. Pet är ju såklart vår talang vi har här. hoppningsvis kan han växa på sig ännu mer så vi kan lyfta upp honom kanske till nästa år eller något sånt där. Och sen i målet har vi ju Gibson 90 overall, Dostal 84 overall som backup. Så det ser ganska bra ut och själva laget kämpar på där. Chirukov eh, kommer väl få chans nästa år tror jag. Han har ju ändå lite X-Factor och lite sånt där så... Han eh, kommer nog få chansen. Men det var väl om vi skulle försöka träda bort Pavel Münchik av vår stora trade... Trade... Eh, Objekt kanske vi ska försöka... Av med han. han har fortfarande elitpotential, 79 overall. Han verkar inte gå upp så mycket mer och han har ändå ganska högt trade-värde. Så jag tror om vi hittar den där perfekta forwarden så skulle vi kunna trade han, Men just nu när jag förra gången kollade igenom här så fanns det inte så jättemånga spelare som var riktigt intressanta här som lagen ville bli av med. Ingen sån här riktig superstjärna. Men när vi var till New York Rangers. Där har de då en stjärna som heter Panarin. och Han har ett år kvar, de har inte gett något kontrakt än. Och Rangers är ganska dåliga. och Jag tror han skulle kunna vara ganska perfekt i våran första kedja med alla dessa X-Factors. Och som vi ser där i högra hörnet, 24 vinster, 28 förluster. Så de är ju, kommer inte gå till slutspelet, Rangers. Så egentligen vi hoppas vi på att vi går in i Trade Deadline dagen och hoppas att han har dykt upp där. Um, Ferraro och Owen tippet mot Tjerokov? Nej. Så vi ska gå in i Trade Deadline Day och helt enkelt hoppas att han dyker upp där. För ibland brukar det dyka upp lite bättre spelare just på dagen istället för några dagar innan. Två runder mot vår backup keeper, Nej. Så vi går väl in här nu då. Vi har ju tre raka vinster. Edmonton och Ullis sparkar sin tränare till med. Vi går in, vi är köpare. Nu får vi väl helt enkelt bara hoppas att Panarin dyker upp här. Det hade varit jäkligt kul. Nu, måste, nu, är, nu gäller det att vara snabb här. Nu klickar jag fel direkt. Han dök upp, han dök upp. Jag, jag hade inte ens tid att kolla på någon annan. Jag kanske ska kolla på de andra, vad finns det mer? Carter Hart och Weeger Holloway, McKenzie Banyana... Okej, okay, okej, okay, nej men du det är Panarin som gäller här. Ett år kvar, 11 millar. Det här måste... Jag tror, Jag tycker det är värt det. Vi går all in alltså. Vi har min tryck av, Tyvärr, det är tråkigt men vi har ju också den här Katon som är en supertalang men han behåller vi. Um, är det någonting mer? NEJ! Det här åt jag. Det här hatar jag. Det första, varför skulle jag vilja göra det för? Gud förbannat. Mintjukov, vad har vi mer? Vad har vi mer som ni vill ha? Ni vill ha Keton, Chiroko vill jag behålla. Den här backen, men intressant. första rundan vill vi inte ha då. Det är långt, det är långt. Vi måste ge bort lite, lite cap space också. Vi måste ge bort någon spelare med dyr lön. Just det, det var ju... Vad Trevor Moore! Trevor Moore, du har varit en bra krigare för oss. Men alltså... Vi snackar Panarin här. Det har varit en riktigt bra för oss, men någon måste lämna. Han äh, är äh, fortfarande överlöntag, ni måste tyvärr behålla lite lön. Alltså. Äh, en mille, skulle det gå igenom? Det skulle kunna gå igenom. Äh, det här skulle kunna gå igenom, alltså, det är det ni säger. av äh, en första och Trevor Moore, det är dyrt. Det är ruskigt dyrt, men... Panarin är 92 overall. Vi vill vinna en Stanley Cup här, någon gång. Och man vinner Stanley Cup med spelare som Panarin, känner helt enkelt. 51 poäng har han gjort ändå i ett dåligt lag. 23 mål, minus 21. Jag tycker det ändå är värt det. Det är mycket, men liksom... Vi satsar ändå inte på framtiden någonting nu. Vi vill vinna NU! Och den går ändå inte igenom. Suck. Men jag vet inte riktigt om jag tar bort det. Jag tror inte vi behöver behålla någon lön, eller vad? Det står ju ganska klart... Nej, vännen överlin över löntagare. Men här står det att vi har 4 miljoner kvar, så... Nej, okej. Okay. Den då funkar det. okej okay. eh, Vi måste ändå ge honom mer helt tydligen. Jävlar. Det kommer bli dyrt, men vad ska man göra? Eh, har vi någonting mer? Har vi någonting, Rookie-spelare, nånting ni vill ha här? Vi vill ju behålla de här. Olofsson vill, vill vi också behålla. Petka, nej det tänker jag inte. Tingerly vill jag behålla. Mm, det kan jag också behålla. Olofsson, alltså. Det är inte så mycket trade värde men visst, vi slänger väl in dig också om det skulle hjälpa någonting. Rangers kan presentera ett avtal Erbjudandets värde som du lägger fram emot är inte något vi är beredda att acceptera detta. Inte bara bla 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 heller Nej. Okej, okay. vill ni ha en... Så. Hur mycket kan man ge upp? Vi har inte en andra runda. En tredje och en fjärde runda då? Det har visat. satt. Goddammit. En andra runda nästa år, vad säger ni om det då? Andra runda Nej, det här, det här kommer bli svårt. Det här kommer bli väldigt... Andra runda och en tredje runda BAM! Fan. Andra runda Och okay. ja du... Vad har vi mer att erbjuda egentligen? Nej, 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 nej. McCormick. 18 år, 63 overall. Alvin. Alvin McCormick? Härligt namn. Dans! Han är dansk, ja. Defensiv. Alltså han har ju ändå lite talang. När tog vi Tog han ändå Första rundan? Um. Men jag vill ju ändå behålla honom. Jag känner jag känner att jag vill ha Alvin i laget. Um. Fan då. Vad har vi mer? Vi går in i alla spelare. Om någon skulle trada till sig här här alltså då hade jag tappat det. Um. Sådär, alltså, bläddra ner. Ner, ner, ner. ner, ner, ner. Birdron, nej. Chirukov, nej. Kingerly nej. McCormick, nej. Evans, nej. Olausson, ja vi kan ju testa med dig igen då annars... annars vet jag inte fasen ska skulle slänga in två första rundor typ. Nej, men du det här kommer inte bli lätt. Vill de inte, alltså, Varför vill de inte ha Trevor Moore? Varför? Ah, vi måste. vi måste. Let's do it. Men nu, nu tycker jag... Det här måste ni Nu borde vi kunna få någonting tillbaka eller va? Är det någonting ni vill bli av med här? Vänberg, eh, Sam... Vem är det? Sam Sam... Såg ju ganska bra ut, eller? Eh, 26 år, topp 4, back 80. Men jag behöver egentligen inte en back. Men alltså han såg ju nästan för bra ut för att inte säga nej till. Har han ja, har jag har laget nästa år kanske? Nej, vad ska jag med hand till nästa år? Eh, vi tar en typ av draftval någonting. Kan vi få en, en tredje runda av er? Vad säger ni om det här då? Nah, men det var väl då ta mig fasen! Mintjukov, Två första runder och Trevor Moore! Men hur ska ni kunna tradea bort dem om ni inte vill acceptera någonting Rangers möjlighet att betala, har möjlighet att betala det du kräver. Vi är glada att du på vårt prisutlopp, men med det sagt, du är rätt långt borta! Men gud! Jag tycker inte det är så långt borta. Och en tredje runda, alltså jag vill bara ha den här igenom nu faktiskt. Du når inte upp till rätt värde, men vi är inte heller särskilt intresserade. I alltså de vill verkligen inte ha våra första runder. Eller Trevor Moore vill de inte heller ha. Men alltså, om vi ger dem Bertootsi då, vill de ha Bertootsi mer? Eller Vi kan liksom ge det i han också då. Keton. Alltså jag tänker inte ge dem Catton. Bertootsi verkar de inte vilja ha heller. Men om vi slänger in honom ändå, vi kan ju testa. Mintjukov, två första rundor, Bertuzzi Hjälper det någonting? Nej. Nej, nej du, jag ger hellre bort Moore faktiskt. Chirukov måste jag bli av med, Man, han är ju en fin grabb liksom. Han har ju X-Factor, nej men han vill jag verkligen behålla. Det här är inte lätt, nej. Eh, McCormacke, nej, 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 nej. nej. Ingen har tradeat till sig på än i alla fall, för det är helt jäkla omöjligt. Kan vi sänka den här lite? Jag ser inte nu om det går igenom den här traden, för det är någon jävla räddningsprocentledare ner i hörnet. Hallå, ta bort den där remsan tack. Amen! Gud förbannat. EA Sport nu, det här vore över lönetaket. Det här godkänner jag plötsligt, okej? Okay. Vi måste slänga in någon med lite mer lön. Det kan vara för att vi behåller hans lön lite. Det är just därför det inte går. Kuzmenko kan ni få. En mille. Han behåller vi, har vi ändå inte lagat. Så kan vi ta bort det här då kanske de blir nöjda. Mer nöjda. så där det här då. Två första runder. Trevor Moore, Minchikov. Kuzmenko. Nej du. Men jag vill ju ha Panarin in i laget. Ska det vara så svårt? Ska det vara så? Connor Brown, Dostal, nej. Ska det vara så himla svårt alltså? Kusvenko bort. Har vi någon med lite mer lön eller? Alltså, de vill ju inte ha någonting. Vad vill ni ha liksom? Vad vill ni ha? Drysdale Ja, ah, men det kan ni ju. Um, Leo Karlsson de vill inte ens ha Leo Karlsson Kiroko. Um, måste jag ge bort Kiroko för den här dealen? Alltså, jag vill ju inte det. Jag vill inte. Olausson, vill ni ha han? Och då var det det här med lönen igen. Funkar det, Nej. Funkar det här? Nej. Funkar det här? Nej. Funkar det här? Nej. Funkar det här? Ja. Trevor Moore, två första runder, Chilko. Det är rätt lång, alltså rätt lång. Det är mycket vi ska lägga till tycker de. De vill också liksom ha typ tre första runder eller? Men det går ju. Ni får ju lugna ner er lite. Ni får en andra runda. Är du nöjd då? Nej. Du når inte upp till rätt värde och vi är inte heller intresserade av vad du erbjuder oss. Men det är det här jag har att erbjuda liksom. Vad är problemet? Vad är problemet? Första rundan vill de verkligen inte ha Om alltså. Vi behåller första rundan. och sen kan ni få... Olausson, vill ni hellre ha Olausson än en runda, Är det det du försöker säga till mig? Nej. Det här blir svårt. Ska vi ta en liten titt på resten av ligan? Det här känns extremt svårt att få igenom den här traden. Är det någon... Kevin Hayes, aldrig. Doomlin? nej. Nej. McCann hade ju varit nice dock men alltså det är ju inte direkt en så mycket förbättring faktiskt mot Trevor Moore. Det är en overall bättre. Det känns inte värt det. Lindstein, Hammalinen, Babashev, Bjukstad, Nej. Nej. Conor Brown. Aldrig. Ehm. Då hamnade vi här helt plötsligt. Panarin. Pajo. Nej. Det är inte lätt det här är inte. Nej. Gött. Och inte du typ någon sån här bra talang. Uffe! När blev du draftad egentligen? Första runden, 14 om Jaha, ja. Ehm. Nej. Det är ju Panarin eller ingenting liksom. Holloway har inte ett kontrakt. Nugent Hopkins kommer det inte bli. Ehm. Marchment är inte direkt någon förbättring någonstans. Det skulle vara typ såhär Marchment in i liksom tredje rundan typ. Det hade väl kunnat vara någonting ut med, ut med packet och han in i tredje. Ja, det här klart det hade varit någonting va. Eh, Mason Marchment. Men då blir jag inte av med min tryck av Egentligen vill jag ju bli av med min tryck av för att alltså, jag tror inte han kommer bli bättre. Och Hans tradevärde går nog bara sakta men säkert neråt. Så det är liksom... Ja. Ja du, ja, du Mason Marchment. Då tänker jag mig alltså om man kollar forwards här. Så har vi ju våran topp 6. Då är det liksom kanske bort ta in Marchment in i hans position. Det hade ju klart det hade varit nånting. Mm, men Panarin, jag tror det är för svårt att få in Panarin faktiskt. Vi har min tryck av två första runder. Trevor Moore. Alltså det är liksom. Det är så mycket så jag vet inte vad. Vi testar med det här och ett år kvar har båda. Costin eh, har underbart en fin krigare för oss men Marchment är ju bättre. Och sen vad har vi mer? Är det någonting ni vill ha av oss eller? Om det är. Um, Mintico känns som det är lite väl mycket att ja, ge va? Ja, gud ja. Men har ni någon mer kanske? Man kan få ut en dubbel trade. Aja, follow. Har ni någon talang? Aja, follow känns... Första, och andra kedjan skulle vara du i som den fjärde. Vette fasen om det är värt det va? Eller är det det? Bara stacka. Vem, ska... Vem är vad i fjärde alltså, egentligen? Det är ju liksom... Nej, jag tror inte det är värt det faktiskt. Um, har ni någon, någon rolig koppling Draftvål? Kanske inte värt det heller. Har ni någon rolig spelare vi kan ta? Druen Wyatt Johnson hade ju varit coolt. Oh, tänkte Robertson i vårt lag alltså. Oh, det hade ju varit... Det hade varit någonting... Nej! Nugent Hopkins, nej tack. Åh oh, nej, vi får, vi får gå på typ en Marchment, det kan det väl vara något ganska bra. Mintykov är ju lite väl mycket att ge upp då skulle jag tycka. Um, så vi slänger väl in typ... Uh, slänger vi inte typ på ett Raftvål. Kan ni ta typ en andra och en tredje och en fjärde föran? Kan det här gå kostin Marchment tredje och fjärde? Nej, klart inte. En tredje och en andra nästa år då. Kanske måste slänga in den första. Den är godkänd. Okej, okay, vi har Mason Marchment. Känns som vi... förbättrade vår bredd i alla fall. Panarin, alltså det är för svårt. Jag vet inte riktigt hur mycket ska man ge upp. Man har ju bara fem stycken liksom, rutor man kan klicka i också. Hade man kunnat ha ännu mer där då kunde man ju klicka i en fem första runder, men... Ja. ja. Det var ju lite tråkigt att det var så jäkla svårt. Liksom, Trevor Moore, två första rundor, av och en till typ andra runda fick de. Liksom, hur mycket mer ska man kunna erbjuda? Har vi någon mer rolig spelare här bak? Alltså, jag gillar eller där, man bara 'Men jag vill inte bli om med I follow kicken. Ska vi gå in och kolla vad det har blivit för... Om det har blivit något trader? Jag har inte hunnit kolla. Haft lite fullt upp här borta. Ferraro till Toronto. Marchman till Anaheim Ducks. Sen har vi Michael Bunting till Pittsburgh. Penguins. Eh, Några mer storspelare? Jag vet inte riktigt. Zibanejad alltså. eh, till Los Angeles Kings. Alltså, okay. Det var som fasen. Mm. Våra check till Boston. Ja, men Giapponi till Los Angeles. Los Angeles värva på. Braden känd till Boston. Intressant. Oskar Sundqvist till eh, Devils. skulle bli intressant att se. Eh, Nolan Patrick till Ottawa. Se Los Angeles lag. Duclair till Nashville. Okej, okay, okej. Okay. Ja, men Johnny Gård nu ser jag går till... Vad var det? Till Ottawa, där? hmm, ja ja. Carter Hart ändå. Intressant målvakt, men vi har ju till och med bättre mål. Holloway hade varit intressant, han har inget kontrakt. McCann hade också varit intressant, men det är lite så här, ja... Jag vet inte riktigt hur mycket bättre han hade varit. Connor Brown, Hopkins... Rasmus Andersson hade ju varit stabil backen, inte typ så tredje backparet. Ett år kvar, har du någon X-factor till har, någon X Nej, har han någon X-factor? Nej, tråkigt. han passar in i andra backparet. Liksom han ut, han in, in med typ eh, bort med den där finska backen. Åh, det hade kunnat vara något coolt ändå va. Gör ännu mer bredd på backpositionen. Jag vet inte riktigt om det här kommer gå igenom men kul att kolla i alla fall. Jag tänker mig då att Vakanainen ska bort. Connor Brown, nej. Nej du. Men det kan nog bli lite svårt men det hade ju varit coolt. Är det någon annan bra back som folk vill trada bort om man kollar igenom laget här? Weiger vill de bli av med, men det vill de inte längre. Uh, okej, okay, den var klar. Okay, han, jag höll inte koll på klockan, det var ändå, det var ändå för sent. Ah, ja, där har vi det. Dumelin, Jani går till åtta va? Det var väl den sista stora spelaren, Eric, är riktig. Dumelin till Toronto, okej. Okay. Ah, ja men då var trade deadline slut där. Christopher Tanev Tyvärr. Um, det kändes som Los Angeles gick eh, lite all in och de är i vår division så det skulle bli intressant att kolla in Los Angeles lag här att jag se. De är ju ändå något lag vi skulle kunna möta i slutspelet. Oj, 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 oj. Fiala, Quinton Byfield, eh, Adrian Kempe i första. Spännande. Manji Japani tog de in, Jad tog de in och sen Gabe Larder där också. Okej, okay, intressant. Intressant, intressant. Sherry, Philip Dano, Kaliev Zucker, Even Rodriguez och Samuel Fagemo sitter där i fjärde avskildaren. Jaha ja. Mikey Anders och Brent Clark har de också ja. Drew Dowdy börjar gå ner sig lite 36 år men fortfarande bra. Tobias Björnfort, Spence, Sean Dursey och i målet då? Eh, Luckonen har de där. Och Wejmelka, jaha ja. Och Kyle och spelar du för och hockey? <laughs> det är Alex Turcott sitter på bänken. Oj, han inte spelat en match i år? Det gjorde han. Men alltså han... Oj, oj, oj. Så de tröjdar till sig Zibanejad för att bänka Turcotte, alltså. Ja, det är ju, det är ju lite kontroversiellt. Du, alltså, den här Alex Turcotte, 25 år har han blivit topp 6 potential. Ändå en ganska bra spelare. Han bänkade dem för att de tog säkert in Zibanejad som tog hans plats och då Rodriguez spelade ju fjärde. Ah, okay. ah, ja okej, ah, ja. ja det är gärna tagit en sån spelare. Men nu ska vi se vårt lag då. Uh, Marchment Nu har de ändrat om i kedjorna. Gud vad jobbet Okej okay, då, då har jag fixat till alla kedjorna igen. Och så här ser det ut just nu då. Butchnevich, Seagrass, Terry, Trevor Moore, McTavish, Leo Karlsson Sen har vi då tredje kedjan här Marchment Bergeron, Burtoots plus 2 och den här tredje kedjan måste ju vara en av de bästa i hela NHL. Sen har vi en av fjärde kedjan som är bra, 82 roll på alla tre här nere. Vi skulle kunna ändra om typ så här, Trevor Moore uppe i första, då blir plus 2 i första och andra. Butjnevitj blir plus 3 där, plus 1 där, men... Ja, det spelar inte så stor roll tycker jag. Vi kör så här, Butch Butjnevitj uppe i första, han har gjort det ganska bra som vi ser. Över 50 poäng har han gjort det och, ja, ser ganska bra ut där. Um, men ser ju liksom passar ju in perfekt här faktiskt. Det är exakt samma synergi som han bort. Som jag tappade namn på nu jag plötsligt. Han var inte så viktig för att vårt lag ändå Men han passar ju perfekt in här i tredje, alltså den här tredje kedjan Burgeon också är ju helt underbar i den här tredje. Bertuzzi passar ju också in i tredje. Ja det är bra, det är en riktigt bra det här. Um, backarna ser ut så här. Pariko, roman Romano, Graves, Petkanainen, Vakanainen. Målet bra ut. Gibson. Ja, nej men det här är laget som ska göra det tror jag. Då. då kör vi då. Då har vi hållit på med Trades tillräckligt länge tycker jag nu. Nu kör vi mot slutspelet. Och eh, hoppningsvis ska väl inte det vara några problem alls faktiskt. Så vi kör väl till säsongen är slut. Och eh, vi har ju typ sen 6-7 raka vinster på Freflorif2 dock. Men ah, ja Eh, draftklassen, den tar vi senare. Vi har ju faktiskt kvar... Vi har ju kvar... Jag tänkte att vi skulle tradea... Jag tänkte inför den här video, vi skulle tradea bort vår första runda. Jag tänkte att vi skulle tradea bort... Eh, min tyck av. Sluta med att vi inte tradea bort någonting då. det. fanns ju inte... Det fanns en spelare som jag verkligen ville ha, Panarin. Han dök upp, men alltså... Jag vet inte riktigt hur vi skulle kunna vara ro, ro i handen där. Det är om vi skulle ge, ge upp liksom allt vi äger. Men, där har vi det slutspelet klart då. Um, vi vann vår division otroligt um, dominant. Stoppa simuleringen, vi möter Winnipeg Jets. Ah, ja, men det här var ju skönt att vi kom till slutspel utan några problem alls. Det var ju lugnt och säkert. 49 vinster, vi vinner vår division stort. Alltså verkligen stort. Vi vinner den med 21 poäng ner till andra platsen <laughs> Otroligt, Seattle Kraken. Tar sig in på tredje och sen har vi Edmond och Oilers längst ner. Los Angeles Kings! De tradar ju till sig Zibanejad, Manjia Poney. Bänkade Turkot. och sen går de inte ens till slutspel. Aj, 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 Los Angeles. Inte lätt det inte. Hela ligan, Boston vinner. Vi kommer in på en femteplats ändå i ligan. Det är väl ändå ganska bra ändå. Vem kom sist i hela, hela, hela ligan? Edmond. Stackars, stackars Edmond och Oilers där, 70 poäng. De kom sist med Rangers. Rangers har väl fortfarande kvar Panarin, Han lyckades ju inte bli tradad. Zegros 69 poäng bara ändå, Så alltså, Det var inte mycket poäng gjorde vi framåt tydligen, men vi vann matcher. så, Det är väl det som räknas på något sätt. Zegros 69 poäng. 32 mål, Butch Nevert gör 66 poäng, nästan 30 mål. Terry, Patrice Bergeron kommer in och bara är kungen. Alltså. Han kommer in, han är 40 år gammal. 25 matcher, 18 poäng, 10 mål. Jag tror det kan bli en riktigt bra spelare till slutspelet det här. Han har gått ner faktiskt ett, ett overall till 82 men jag tror det kan vara väldigt bra ändå. McTavish, han krigar på. Leo Carlson gör en 50 pinnar typ. Eh, Marchement. Gör det bra också, 14 poäng gjorde han när han kom in till vårt lag. Lundström. Um, oh, ja, alltså Även i fjärde kedjan gjorde de över 20 poäng, det är ju riktigt starkt. Det backarna. Drysdale 52 poäng. Romanov, Petkanainen, hans debutsäsong. Verkar ju plus 12-17 poäng. Liksom stabil 14 minuter per per match, felpassningar, blockerade skott, brytningar, tacklar mycket. Äh, men Det är nog en bra spelare det här vi har faktiskt. Det är en bra spelare och målisarna då. Gibson gör det bra. Gibson och Dostal gör det väldigt bra. Härligt! Ska vi kolla in AHL-laget lite snabbt också kanske? Hirukov gör det bra. Han är liksom en grovjobbare men han gör poäng då Han måste vi... Mintjukov gör en Extremt bra säsong ändå. 47 poäng på backposition också. Swelger också en sån här liten anonym back som kommer upp men... Det gör en hel del poäng. Um, sen vet jag inte om vi har så mycket mer. Vi har ju vår målis. Vi har ju Kalle Klang i kassan. 89 procent. Um, helt okej, okay, helt okej. Okay. Men jag vill kolla in Edmontons lag egentligen. För de kom sist i hela, hela, hela ligan. Och de hade ändå... Jag tror de har McDavid och... Hela kompaniet kvar faktiskt, men eh, det skulle bli kul att se Edmonton. Det här laget kommer alltså sist i ligan. Oj, oj, hur fan sen går de här sist? ja, Det är ganska svagt ändå. Dry <laughs> McDavid, Jum Det måste vara typ plus femma. Hur många poäng gjorde McDavid egentligen? 82 poäng gjorde han ändå. Um, oh, helt okej, okay. Dry gjorde 80 poäng. Oh. Sen har de en 34-årig Kane Pulljärvi. Joey Anderson, McLeod, Hyman, Tatar, Blackwell... Åh gud vad det är dåligt. Försvaret, John Klingberg har de kvar här. Liksom. Han tradeade vi till dem en gång i tiden. Det gick ju som det gick. liksom ehm, Pettersson, jag tror de tradeade till sig Pettersson, gjorde de inte det? Jag tror nästan de gjorde det faktiskt på deadline day. Försvaret ehm, är inte jättestabil. Och sen... <laughs> Jack Campbell i målet har de också. Inte har jätte jättelångt kontrakt, två år kvar, 4,8 miljoner. Ja, oh, Unlucky man. Unlucky. Ja, oh, det är det mot i alla fall. Vi ska väl kolla in lite snabbt Winnipeg. Det är de dem vi ska möta faktiskt. Vi gör väl det sista vi gör i denna video. Winnipeg Jets. Oh. Jävlar, vilket lag. Det var X-Factors Galore. Jäklar. Ja, det här kan ju bli lite läskigt kände jag den här plötsligt. Första kedjan måste ju vara bland det bästa i hela ligan. Kyle Conner. Kyle Conner 80 poäng. men Med vad han har alla x som man kan tänka sig. Till. Bra flyt. liksom. Mark Shifley, 90 overall. Poäng per match där också. Sen har de den här. Kasper Haltunen. Han draftade dem alltså 17! 17! Inte. Jag tror det var typ så här första overall. Oh, wow, han kunde ju vi ha tagit. 2023. 2023, vem draftade vi då egentligen? Ingen aning vem vi draftade, men vi kunde nog säkerligen ha tagit den här grabben. oh wow. Hultanen. Tänk, Tänk om vi hade haft den här grabben i laget. What's Amen. What what Okej, okay, han har de också. Sen har de Ealers. Sen har de Copytar som är här fortfarande, Så han är ju ändå 50 plus poäng, har ju X-Factors. Ja. Och sen Brad Marchand har de tagit in, X-Factors där också, gör ja, han 60 poäng, 30 mål. Oj, oj, oj. Och sen tredje tjänar han Cole Perfetti. 87! Brad Lambert! Vesa Leinen är 82 overall på något sätt. Ehm. Ja. Försvar. Morsey, Pionk. Försvaret... Jag skulle säga att vårt försvar är lite bättre i alla fall. Offensivt? Eh, åh, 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 kanske ganska jämnt, men jag tror de har typ plus 5 på båda Med första kedjorna. Målet då? Hellebucken i kassen också. Oj, oj, oj. Oj, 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 Ja, spännande. Men jag vill gärna... Jag ska kolla upp när... Vem draftade vi 2023 egentligen? 17 overall. Var det den här Campton vi draftade då eller? Jag vill kolla... Kan man kolla upp sånt eller? Utvecklingsrapport. Nej, jo, kanske man kan kolla upp det här. Den där Catton. Olausson, han Catton. Draftade, kan man Nej, vi kan inte se när vi draftade. Men jag tror det måste väl vara han vi draftade 20... Äm, då. Men vi är in på kontrakt, då måste man väl kunna se det. Jag vill bara veta att vi skulle kunna haft den här Hultanen, menar du alltså? Äm, I systemet katton. Här borde man se det. Va? Här, 2024 var det. Okay, men Vem tog vi 2023? Nu minns jag inte. Alltså. Ja men Nu kommer jag ju på det. 2023, vi tog ju såklart... Såklart tog vi ju Leo Karlsson då. Okej, okay, Vi tog ju faktiskt Leo Karlsson, det var så det var. Ja. Vi kom ju fyra. ja Så var det. Fjärde valet hade vi, vi tog Leo Karlsson. Ja, men Det är ändå ganska bra. Men tänk om vi hade haft en till, det första runda. Och vi hade kunnat ta den där än också. Oh my goodness. Oh ja, men då vet vi det i alla fall. Men så ser laget ut. Spännande. Så här är vårt lag. Det kommer nog bli en jäkla match. Vi har nog mer bredd ändå. Men det kommer ju bli spännande. Det kommer bli riktigt kul. Det tar vi i nästa video. Jag hoppas ni tyckte om den här videon. Den här videon blev nog ganska lång till slutet också men... Vi fick in lite trades i alla fall. Marchment, vi har nog den bästa 3D-linan i NHL hoppas jag. hoppningsvis kan dela leda oss ända till slutspelet eller till finalen. Vi tog oss till semifinalen förra året. Vi siktar ju såklart på ännu bättre år. men... Ja, det är allting för mig. Hoppas du tyckte om den här videon, tumma gärna upp den, subscribe om du är här. Så allt är allting för mig, så hej då!